hade jag tagit mig hit upp, norr om Mellerud, till Sörknattens naturreservat. Jag skulle följa Sörknattenleden över drakens rygg. Ja, Sörknatten och de andra bergsknattarna längs den långa bergsryggen liknar lite på en drakes rygg. Och som ni såg fick jag fiskat upp en folder ur den välfyllda lådan. I foldern finns en bra karta över vandringsleden. Och så här ser den ut. Från parkeringsplatsen här hade jag nu 1,5 kilometer ganska lätt vandring upp till Sörknattens topp. Ja, det skulle vara lite tryggt för åskväder. Otryggt för åskväder menade jag nog. Hela vandringsleden är 7 kilometer upp till startpunkten i norr. Sedan får man gå tillbaka samma väg igen. Nu hade jag tagit mig 1,5 kilometer och var på väg upp emot Sörknattens topp. Naturreservatets lägsta punkt är 50 meter. Den högsta är uppe på Sörknattens topp, 142 meter över havet. Många, eller de flesta skulle jag vilja säga, har som utflyktsmål att bara ta sig upp hit till toppen och njuta av utsikten. Utsikten är storslagen här uppe. Man ser ända bort till Kinnekulle på andra sidan Vänern, så att säga. Vattnet jag hade nedanför mig här är bergkärnet. Det bar iväg utför Sörknattens kala och bergiga sida. Men snart gick det upp för igen, brant upp för till nästa knatte. Utsikt även ifrån knatte 2, och här var det även förträffligt bra att fylla på vätska och spana in kartan lite närmare. Sörknattenleden bjuder på riktig bergsterräng och den är ganska krävande, framförallt om det är blött. Nu var det snustort när jag gick och då ska man inte behöva få några problem med hala berg. Kom jag ner till krokkärnet och då hade jag gått nästan halvvägs. Så var det av upp på Husdalsbergen och ännu mer utsikt. Neråt. Tippar jag på att jag snart är vid vändpunkten. Vi har gått upp och ner hela tiden.
Tja! Då är det bara knata tillbaka igen då. Kommer ner så det ryker. Det hinner då bli mörkt. Här nere är den norra parkeringsplatsen med plats för 9 bilar. Det hann inte bli riktigt mörkt och jag slapp åskvädret. Det här var en mycket trevlig vandringsled. Faktiskt en riktig höjdare i vacker natur.